dags för Parapepp. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och vi kommer köra Parapepp, som är då digital träning som gör att vi kan träna live tillsammans. Och kan vi inte vara med oss live just nu så kommer det här klippet att sparas ner så vi kan kolla på det i efterhand. Och idag kommer vi köra ett styrkepass där vi kommer jobba i intervaller som vi gjorde sist vi körde, men idag är det nya övningar. Vi kommer jobba i intervaller på 40 sekunder och så vilar vi i 20 sekunder. Och sen Parapepp är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen och det är ett samarbete med Sigma. Så, är vi redo att dra igång? Yes. Tummarna från Eva, Henke, är du redo? Nej, men det får du vara för nu kör vi. Vi börjar med lite uppvärmning, vi kan gå på stället. Och ni får jättegärna dela det här klippet så att fler får reda på att vi kör och kan vara med och träna med oss. Och ni får jättegärna kommentera era bästa träningstips eller om ni vill och kör med oss. Så vi börjar med lite uppvärmning ungefär 5 minuter innan vi går in på våra styrkeblock. Så vi börjar först bara med att trampa igång så vi blir varm i kroppen. Vi kan jobba med armarna i sidorna. Snyggt. Så får vi se. Och vi får med oss några live. Kör med oss. Och vi har 11 stycken med oss live just nu. Hoppas någon hakar på. Det är bara att köra. Men som sagt, har ni inte tid så kommer det klippet att sparas ner. Så ni kan titta på det efterhand. Träna med tid. Vi stannar till lite där, så ska vi rulla ena armen framåt i en stor cirkel. Snyggt! Ska vi få igång våra axlar. Och då är så stor cirkel som möjligt. Snyggt, vi byter arm, rullar med den. Stor, fin cirkel. Som sagt, dela jättegärna det här klippet så att fler vet om att vi kör. Och ni får jättegärna kommentera om ni kör med oss. Eller om ni har några bra träningstips. Vi kan rulla bakåt. Och vi går axlarna. Och du kommer hålla på i cirka 15 minuter idag. Så kommer vi träna igenom hela kroppen med styrka och såklart lite flås. Vi byter arm och jobbar bakåt med den för det glömde jag bort att vi skulle göra. Vi har 16 stycken med oss live just nu. Välkomna till Parapepp. Bra, vi stannar upp där. Då ska vi pressa ena handen snett åt sidan. Och så trycker vi. Och så byter vi sida. Och trycker. Vi är nytillkomna. Vi kör lite Parapepp-träning. Kommer lite styrka idag. Just nu kör vi lite uppvärmning. Värmer upp våra leder så vi är redo att köra på sen. Vi sträcker. Så vi blir rörliga. Snyggt! Vi ska kicka i rumpa. Ett ben i taget, upp mot rumpan. Snyggt! Ska få pulsen lite grann nu. Bra, vi lägger på ett klappa. Det är bra. Antingen klappa händerna som du och Eva eller som Henke. Klappa på knäna. Lika bra. Nej, bra. Kom igen. Bra. Vi ska få lite puls. Så vi ska hoppa hopprep. Man får hoppa hur man vill. Ett ben i taget. En fota hopp. Eller baklänges. Eller baklänges. Helt rätt. Hur man vill. Får vi lite puls nu, sista. Bra jobbat. Vi går på en twist, sista. Ska
börjar med sista. Ska vi börja med våra styrkeblock sen. Yes, ni kom igen. Bra, då är uppvärmningen klar. Då kommer vi köra 5 styrkeövningar där vi kommer jobba 40 sekunder och så vilar vi 20 sekunder. Första övningen kan Eva få visa. Det var ju den när vi kommer gå ner i en benböj och sen så kommer vi hoppa upp. Så man går ner och hoppar upp. Henke, vill du visa din version? Du går ner i en benböj och så går du upp på tå sen. Ner i en benböj och så upp på tå. Snyggt! Andra övningen, då kommer vi boxas. Framåt. Tredje övningen, då kommer vi hoppa ut och in. Ut och in. Ut och in. Och nu ska man göra som Henke. Man jobbar med att gå och klampa det. Snyggt! Nästa övning var ju med rygglyften. Då ska Eva och Henke få lägga sig ner på golvet. Ner med kameran. Så Henke visar. Blicken ner i golvet och så lyfter du upp ryggen och så ner igen. Och så lyfter du upp. Perfekt. Och så visar Eva sin version. Nu tar fram armarna. Och så bak med armarna och lyfter upp. Fram med armarna. Och bak och lyfter upp. Snyggt. Och den sista övningen, då var det plankan. Så precis armbågarna. Upp på tå visar Eva. Ner med rumpa lite grann. Där, perfekt. Och så visar Henke sin version på knäna. Så kan du ta fram armbågarna lite grann. Där, och så lutar du dig framåt. Perfekt. Då kan ni få ställa er upp. Det är de fem övningarna vi kommer jobba med. Då ska jag ha en timer. Så vi börjar först med den här benböj. Hopp eller upp på tå. Är ni redo? Yes. Då kör vi styrkeblocket nummer 1. Klara, färga, kör! På tå. Kom igen. Nu är det 40 sekunder ni kommer jobba. Nej, bra. Kom igen. Snyggt. Hoppa så högt vi kan. Sträcker på så högt vi kan. Nej, bra jobba. Halva tiden har redan gått. Åh, kom igen. Vi bröstar upp oss. Låt oss ha guldmedalj vi visar upp. Ja, 10 sekunder kvar. Kom igen. Nu ska det kännas. 3, 2, 1. Oj. Snyggt. Vi skakar loss våra ben. Så kommer du ihåg vad nästa övning var. När vi boxas. Precis. Eva kan få gå fram lite grann. Ja. Så jag inte boxar på dig. Ja, det är då kör vi om 3, 2, 1. Då kör vi. Vi boxas. Spänn i magen och trycker till. Hitta vår inre boxar i oss. Bra, kom igen. Snyggt. Jobba med tempo här. Vi ska hitta så många som vi bara kan. På 40 sekunder. Bra, kom. Och Anton är med oss som hejar på. Hoppas han också hakar på. Och kör med oss. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och vila. Snyggt. Skaka ur armarna. Exakt. Bra jobbat. Du har koll. Skaka loss. Så får vi nästa. Loppa ut och in. Eller går precis som Henke. Men vi vilar lite först. Så vi är redo. 3, 2, 1. Då kör vi. Kom igen. Hela kroppen jobba. Nu ska pulsen upp. Det är bra. Kom igen. Ut och in. Ut och in. Halva tiden är bra. Kom igen. Bra Henke. Kom igen. Snyggt Eva. 10 sekunder kvar. Utan mig.
Den. Då kör vi, kom igen. Och Rebecka hälsar att hon körde bordtennis. Vad var det, 2-3 gånger i veckan. Härligt. Det är bra, upp och ner, kom igen. Bra jobbat. Snyggt. Halva tiden har gått, kom igen, upp och ner, upp och ner. Bra jobbat. 10 sekunder kvar, kom igen. Sen är bara en övning kvar, sen kör vi lite vila. Så kör vi samma sak igen. Och vila. Då ska ni få vila lite grann, sen är det plankan. Bra, ni kör hårt idag. Hoppas ni blir lika varma som oss. Ja. Det kanske smittar av sig. Värmen sprider sig. Då är det plankan här ni. 3, 2, 1 och kör! Ja. Snygga plankor. 30 sekunder kvar. Härligt jobbat. Nu får magen jobba. Det är snyggt. Halva tiden har gått där. Bra, kom igen. Vi håller i. Även när det börjar ta i lite grann. Det är bara 10 sekunder kvar nu. Kom igen, kom igen. Sen kör vi lite vila innan vi går på nästa varv. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och vila. Snyggt, bra Eva. Då tar vi lite vila. Skaka loss våra muskler. Sen har vi ett härligt varv till kvar. Ja, det inte blir så mycket bättre, eller hur? Nej. Känns det bra för er? Ni ser starka ut. Ja. Är ni i form? Ja då. Mm. Har ni några bra träningstips? Ni? Ja. Att man ska ha roligt. Man ska ha roligt. Men hon var rolig. Det är nog det bästa tipset man kan ha. Ja. Och det har ju vi, eller hur? Ja. Hoppas det smittar av sig. Ni ser redo ut och kör ett varv till. Ja då. Är det? Helt okej. Helt okej. Ska få flytta lite på åt sidan. Så här, perfekt ja. Men då går vi på varv nummer 2. Hoppas ni också är redo. Och haka på oss. Första, då går du ner och hoppa. Och Henke gör sin, ner på knä, upp och då. Då kör vi. 3, 2, 1 och kör. Ja, kom igen. Sista varvet. Är klar om mindre än 5 minuter. Och träna igenom hela kroppen och lite flås också. Och börja veckan på bästa sätt. Bra jobbat! Halva tiden har gått! Kommer ihåg att visa våra fina guldmedalj för alla som kommer på oss. Snyggt, kom igen! Nu ska du bränna till benen! Nu bränner i mina i alla fall. Baksida lår. Ja. 3, 2, 1 och vila. Vi skakar loss våra ben. Så går vi på nästa boxning. Och Eva går fram lite grann så jag inte boxar i ryggen. Tackar. Då kör vi. Boxning. Och Dimitris hejade på oss och tyckte det såg härligt ut. Och han tyckte att träning är bäst. Och vi kan inte göra annat än att hålla med om. Hoppas du hakar på oss. Kom igen, nu jobbar vi med tempo här nu. Så många boxningsslag vi kan. Och 40 sekunder. Kom igen, kom igen. Det är snyggt. 10 sekunder kvar nu. Kom igen, kom igen. Vi jobbar på. Bra Eva. Snyggt, Henke. 3, 2, 1. Och vila. Snart redan halvvägs. Då hoppar vi ut och in på nästa. Eller Henke gjorde sin version. Sådär. Det är bra, man hittar sina versioner. Då kör vi. 3, 2, 1 och kör. Håka på dig. Nej. Kom igång med armarna också. Precis. Upp och ner.
Så kör ni sista två övningarna själv. Då var det rygglyft först. Med puls. Då kör vi. 3, 2, 1 och kör. Bra Henke. Bra Eva. Kom igen, får ryggen jobba. Snyggt. Kom igen. Härligt. Det är bra, kom igen. Näst sista övningen. Halva tiden har gått där. Bra. Då är det 10 sekunder kvar. Kom igen, kom igen. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och vila. Nu har den sista övningen. Plankan. Bålen ska vi jobba. Är ni redo inför sista? Ja. Då kör vi. 3, 2, 1 och kör. Kom igen. Eva kan gå ner lite grann med rumpan. Perfekt. Bra Henke. Ta fram armbågarna lite grann bara. Perfekt. Shit vad ni är starka. Kom igen, kom igen. Nu kör vi. Hela vägen in i mål. Det är bra. Kom igen. Nu blir vi starka. Och glada. 15 ynka sekunder kvar nu. Vi håller i hela vägen in i mål. 10 sekunder kvar. Kom igen, kom igen. Medan fighting spirit når ut till alla tror jag just nu. 3, 2, 1 och stopp. Härligt. Jobbat. Har ni några härliga ord att säga? Hur kändes det? Yeah. Hoppas ni blev lika anfått som vi. Ja. Så, då är vi klar för idag. Så nu har vi kört liksom ett styrkeprogram. Det var träning genom hela kroppen och har fått lite puls på slutet. Jag vill även passa på att säga, vi kommer lägga en länk i kommentaren. Om ni söker på Parapep på YouTube så finns det ännu mer filmer som är längre. Bland annat med mig och Eva också. Så gå in där och kika. Bra jobbat, då ses vi om 2 veckor. Hej då!